stereoeffekt så har vi två näsborrar för att få en mer mångfacetterad bild av vad det egentligen doftar. Det doftar olika på olika platser i glaset, så vi får alltså en mer komplett bild av vad som finns att titta. Sen när vi smakar så vill jag höra ett ordentligt surplande. Vi har mycket champagne idag. Det ska vara stora klunkar. Jag vet inte dricka många klunkar, men stora ska det vara. Och anledningen är att man känner faktiskt mycket mer. Det är många som tror att det här, nu dricker vi fint vin, då ska vi sitta och småpeta lite grann. Det ska man inte göra. Ta fyll munnen, ha kvar vinet länge i munnen. Och, ni vet, tungan känner söt, surt, salt, bäskt, temperatur, konsistens och lite såna här saker, smärta och så. Men ni känner inte aromskillnaden, utan det sitter i doftsinnet. Och då gäller det att hjälpa doftsinnet på traven även när man äter och dricker, när man har någonting i munnen. Och det gör man genom att på precis samma sätt som man frigör aromerna när man snurrar glaset, så gör man det i munnen genom att andas igenom vinet. Då kommer det passera lite luftström genom bakre näspassagen upp. Hjärnan registrerar vad som händer på tungan och vad det egentligen doftar. Och så kommer hjärnan säga att det smakar så och så. Det där gör ni superkoncentrerat och det ser ut så här.